Enbart fyra karaktärer i ett litet rum. Som regidebutant är det ju väldigt vågat. Mass är skriven och regisserad av Fran Kranz. I rollerna ser vi Jason Isaacs, Martha Plimpton, Anne Dowd och Reed Burney. Två föräldrapar slår sig ner vid ett bord för att tala om den fruktansvärda tragedi som drabbat dem. Jag är en sucker för filmer som utspelar sig på en och samma plats och har bra skådisar med. Mm. När jag såg att det var Anne Dowd och Jason Isaacs, jag gillar de här två skådisarna jättemycket och jag såg jättemycket fram emot den här filmen. Jason Isaacs kanske man känner igen bäst ifrån Harry Potter-franchisen som Lucius Malfoy. Och gör man inte det, då kanske man har sett en väldigt intressant serie som heter The OA. Han var även med i Star Trek Discovery. Mm. Och Anne Dowd, den här makalösa skådespelerskan, mm, hon var ju med i Handmaid's Tale och var verkligen en superstjärna i den serien. De andra två skådespelarna känner jag inte igen sedan tidigare. Nej. Reed Burney kanske man känner igen från House of Cards. Jag har själv tyvärr inte sett den serien. Inte jag heller, och efter allt det där med Kevin Spacey så jag tappade lite. Och efter att ha sett Martha Plimpton i den här rollen så blev jag jätteintresserad på vad hon har gjort annars. Men jag kunde inte hitta henne jättemycket som jag fann intressant. Däremot så spelar hon tydligen med i Goonies. Den gamla ding. Ja, när hon var typ 12. Mass utspelar sig i en kyrka. Det är de här två föräldraparen som får träffa varandra efter att någonting riktigt hemskt har hänt mellan deras söner. Och till en början så vet man egentligen inte vilket föräldrapar som har liksom fått stå ut med vad. Och jag tycker inte heller att vi ska nämna det i den här. Utan det är någonting man får ta reda på själv. Jag kan säga så här att det är väldigt stora känslor inblandade här på alla möjliga nivåer. Det som har hänt är riktigt, riktigt fruktansvärt. Det hände för några år sedan. Mm. Så att de här båda parerna har fått bearbeta det här över åren. Och sen till slut så väljer då ett par att faktiskt träffa det andra paret för att läka, helt enkelt. Mm. Få någon form av bearbetning och förståelse kring den här händelsen. Mm. Closure. För även om det har gått flera år så är det så här, det är svårt att stänga den här boken i deras liv, för att det här är någonting enormt som har hänt. Så det man förväntar sig är ju ett jäkligt intressant möte mellan fyra personer. Det är många känslor, det är vrede, kärlek, sympati, ångest, alltså... Det är så mycket här och de försöker hålla tillbaka i och med att de inte liksom känner varandra. All vrede och all kärlek och allting. Men så måste de också hålla upp en fasad. Och det är, så här, det är jobbigt att se, men man förstår verkligen vad det är de håller på med. Ja, det tycker jag filmen gör riktigt bra. Att faktiskt bibehålla den här ytan som de flesta människor har när de inte känner andra människor. Men under filmens gång så märker man ju att det här krackulerar och sen till slut rasar hela skiten. Jag vet att både du och jag blev sjukt intresserade när vi fick höra om den här filmen och vi bara sa att den här måste vi se, det här bara måste vi se. Och jag var supertaggad när jag gick in, men någonting hände liksom redan första kvarten eller 20 minuterna där jag bara så här: men okej, okay, can we get to the point? För då följer man inte de här två paren, utan då följer man de som ska då hyra ut den här lokalen i kyrkan. Och då är det så jätte rörig och fånig dialog ibland som jag inte förstår alls. De hade lätt kunnat klippa ner den delen i början, för att jag vill in och se vad som händer med de här paren. Det är det som är kärnan. Och filmen är 2 timmar lång. Man kan inte spendera 30 minuter på de här människorna som egentligen inte spelar någon som helst roll, utan man vill ju se paren direkt. Däremot så gillade jag en sak med filmen och det var inramningen, fotografiet. Mm. Jag gillar centreringen av objekt i mitten på bilden. Mm. Det tyckte jag var jätteintressant. Och att de lyckades, liksom, även om det bara var ett enskilt rum, så var det ändå olika placeringar på karaktären. De var inte bara på samma plats hela tiden. Där filmen jag tycker gör sin home run är i skådespelarna. Alla fyra är helt otroliga. Jag tror på varenda känsla de förmedlar. På pappret så är de här skådespelarna jättebra. Men det var någonting som fanns där i bakhuvudet på mig som kändes så här, någonting är fel. Och jag vet inte riktigt om det är för att det tog så lång tid tills de kunde liksom visa sina skådespelarskills. Mm. Eller vad det var. Och jag kanske blev lite uttråkad första timmen. Däremot så fick filmen ett uppsving i slutet. Mm. En annan sak som jag tror påverkade mig var att jag tror att de här känslorna kändes lite upprepande ibland. Det var liksom inte så här, nu känner jag så här och nu känner jag något annat. Utan ibland gick de liksom lite tillbaka till de känslorna och reaktionerna vi precis hade sett. För jag kände mig så här,
men har inte vi gått igenom det här? Ska inte ni liksom vidare? Den skådespelaren som gör det mest är Anne Dowd. Mm. Inte för att hon är en dålig skådespelare, utan det här handlar om manus och regi. Anne Dowd gör vissa uttryck, känslomässiga uttryck, och har vissa repliker som känns här, ja men nu har du faktiskt gjort det där. Get on with it, om man säger så. Jag tyckte Jason Isaacs var väldigt bra. Mm. Han var lågmäld för liksom stiga. Men den jag tyckte gjorde ett bäst jobb, det var Martha Plimpton. Mm. Jag känner inte igen henne sen förut, men hon var riktigt, riktigt bra. Jag tycker det är en otroligt häftig första debutfilm för regissören Frank Kranz. Att ge sig in på någonting sånt här som en första film som man också har skrivit själv, det är ganska vågat. För om man tittar på liksom vilka roller han har gjort som skådespelare, typ som i Cabin in the Woods. Så här, jag förväntar mig inte en sån här film av en sån här karaktär, om man säger så. Och nu har vi faktiskt sett två filmer på kort tid med två stycken regidebutanter. Den andra var ju Maggie Gyllenhaal med The Lost Daughter. Och jag tycker samma med den här filmen som jag tyckte om den filmen. Det här är inte en perfekt film, men absolut, det är en bra första film för en regidebutant. Det är definitivt inte en film för alla. Nej. Jag tror att jättemånga skulle finna den här otroligt tråkig. Men jag blev också väldigt uttömd, precis som karaktärerna i filmen. Jag var ganska slut. Det som framförallt höll kvar mig var ämnet. Varför det här hade hänt. Mm. Och det fick mig att liksom fortsätta ha intresse till slutet. Så med det sagt, från min sida så är det här en liten rekommendation. Dock behöver man absolut inte gå och se den på bio, utan man kan vänta tills den kommer på streaming. Och jag håller faktiskt med. En annan film jag blev intresserad av är The Party. Jag vet att den finns att hyra på nätet någonstans, och det är också väldigt få karaktärer i ett litet utrymme. Men innan jag går och hyr den filmen så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.